suger till nöds i brist på bättre. De tycks få nöja sig så när de inte orkar leta längre. Får även lov att gå. Män är ju alltid utbytbara. Det finns någon ny på kö. Kommer direkt om någon bara vinkar lite. Tack för kaffet, adjö. Så man duger till nöds i brist på bättre. Man får vara med en stund. Och är det inte roligt längre, så skickas man på grund. Är man sen riktigt lyckligt lottad, så finns det några skäl som man i bästa fall till och med kan få höra om man lyssnar riktigt väl. Det blir att nöja sig så.